Och den gången räddar Hedlund. Boy, upprepar att han har gjort 4 mål på 4 straffar. Är tyst som i kyrkan. Bamse går höger, halkar och missar då. Och där stängt. Hedlund hänger med fullsamt. En räddning igen. Men Jon Hedlund. Ja. Ja, vilka räddning av Hedlund. Ja, det är Hedlund som går segrande ur den striden. Ja, bra gjort av Hedlund. Ja, Jon Hedlund. Men Wettergren